Vår blick ger tröta molekter. Och hur är gammans publik? Men varför tystnar plötsligt varför radens mässig musik? Jo, där kommer det en rockse med en lyxad och en rockkiva. Smocka skola och en rockse. Sedan så vi är att dansa i alla fall. Har det smått en familjen? Familjen. Handlar här med sin familj. Thank you.